Hur känns den, Jonas? Känns det bra? Man har faktiskt börjat få se om man ska gå någonstans. Jämtligen för en glimt av det. För det är det störigaste, det tycker jag. Ja, det är bara att få se lite på vet vad det är. Show me some skin, baby. Han har slutat att rusa och dra lina nu i alla fall. Kommer en torsk. Ja, en fin torsk här. Oh, den är fin. 15 pannor. Hoppas den är. Ja. Uff. Den är fan svär. Åh, dra mig baklänges. Jag har tagit en annan firre, tror jag. Jag ska försöka ta den här, tänkte jag.